Vi har ju planerat rätt så länge här nu, eller hur? Mm, har vi gjort. Ja, vi började redan i januari att planera. Och det har varit mycket idéer, framförallt sen länsmuseet var ute. Ja, du kom ihåg ja. Den kvällen när Tina och Peter, då liksom kände jag, oh, det här kan vi göra något skojigt av. Vi hade ju otroligt mycket entusiasm. Ja. Så då blev det mycket. Ja. Och sen har vi nog hållit oss där uppe på toppen. Ja. Så nu är det ju, jag hoppas att man är alltid båtar. Lite nervös. Jag är ju lite, jag vill gärna dra tillbaka lite så här. Att, men hur ska vi ordna detta nu då? Hur ska det gå till? Framförallt ekonomin oroar mig lite. Det. Ja, det är ju pengar som det handlar. Men det är ju många som är väldigt positiva. Så därför är det inte helt lätt, men inte helt svårt heller att få pengar. Nej. Det är många som ställer upp. Ja. Och det är många som kom hit ikväll. Ja, roligt. Jätteroligt. Jag tänkte att vi ska göra ett flakor. Det är så jätteligt. Och då... Behöver man ju yxa till det. Och sen... Och smör hade man ju. Men det hade man inte norröver, du någon vetemjöl inte. Nej. Då ska vi smaksätta den ena med gräslök, tänker jag. Okej. Kan jag ha mjölk eller vad man har? Jag har skära med men det är väl fusk om det är 1600-tal förstås. Det gör ju inget. Det är nog lagom då, Johannes. Tanning. T-A-N-N-ling. Ja, ett N tror jag det är. T-A-N-L-I-N-G. Och sen hade du, vad heter du? Ja, det hade man inte. Här blir en bra deg, hörni. Ja. Vad gjorde vi utan våra händer, brukar vi säga. De är jättebra redskap. Vi skulle kunna tänka sig att ha några kryddor i, tycker ni vi ska ha det? Mina kryddor. Ja, vi håller på att göra kulor alltså till musköter. Och barnens uppgift blir helt enkelt att fila till de här kulorna så att de passar i våra musköter. Det är tanken. Och vi gör dem i tenn därför att bly är lite för farligt, lite för giftigt att hålla på med. Nu ska vi göra kulor. Ja, du får det hålla still. Håll still, Inge. Ja, det får vi se hur det blir med dem. Men vi hoppas på det bästa. Då får vi se här vad som händer. Jag har inga smedhänder här. Så, håller du den? Och så tittar vi. Ja, en av dem där skulle vi kunna använda. De andra, då är det ju så fantastiskt. Så då kan vi ju ut dem. Gör de först pengar och sen... Nej, men det här är moderna robot. Det här gör kvinnor helt enkelt. Alltså, det finns ju en del marketenterskor under 30-åriga kriget som i stort sett försörjer sig på tre saker. Det ena ska jag inte berätta. Nej. Och det andra det är att tillhandahålla öl, mat. Ja. Hjälpa soldaterna med detta helt enkelt. Då. Och det tredje är att alltså hålla greja. Gjuta kulor, lappa kläder och sådana här saker. Okay. Vad gör man under Karl XII:s krig ibland? Ja, då stannar ju hela armén och bärgar hö. Därför att man behöver det här. Va? Och det här är ju samtidigt en av de stora svagheterna i den svenska krigsmakten. Att man måste hitta mat. Vad gör man i Ryssland? Vad gör man under 30-åriga kriget? Ja, man tillämpar då från fiendesidan den brända jordens taktik. Det finns inget att äta. Och då kan inte armén marschera. Har ni inte fått baka? Så här hörni gör vi. Man tar lite ägg så. Och sen lägger man den i mjölet. Och sen trycker man. Och så vänder vi. Och så trycker man och vänder. Håller på så till slut blir det alldeles platt som en litet löv. Och då blir det tunt, för annars så blir det inte gott när man bakar det. Sen tar man det och lägger det på elden. Oj! Han har gjort det där förr. Och varmt är det nu.
Ja, lite roliga grejer. Ja, jag ska gå in i kanten och in i smitt. Hur är det varmare? Nej, det var dåligt. Det är varmare. Nej, nej, jag är så fina jämna. Jag var inte så där jag var vanligt. Tack för det. Då har jag en, jag har en kortare krok. Jag har hela min själ har jag lagt ner på det här. Men det blir nog bra. Ska vi bara få plats där inne vid spisen med. Ja, jag tänkte det, någon gång i livet ska jag väl få göra en sån här. Det har varit min stora längtan i nästan 70 år. Det kunde varit lite plattare kanske. Jag borde ju kunna, jag menar det här är ju... Det är riktigt tunnbröd. Du ska med mjöl, du ska inte vara så snål med mjölet. Alltså jag är ju född snål. Nej, det tror jag inte. Det är bara på orden jag slösar. Detta är väl lagom. Jag pratar igen. Det ska vara som ett löv, titta. Och kummin och salat och vatten. Ska du inte smaka den? Jag kan ta en liten bit bak. Det är en centimeter också. Ja, för de sa att den var färdig där nu, så jag tänkte det är lika bra att jag tar den. Jag vet inte ingenting. Jo, det är sexan. Jag satte bort min där nu som håller på gräddas. Den var en stor. Det där är någon som inte har mat hemma. Just det, här är hon. Får se om du kan vända på den. Varsågod. Jaha. Den, vilken? Är den har de tagit inte. Den är lite, det är det. Men när skulle det på 1600-talet? Ja, vad jättegott. Absolut jättegott. Det här måste man hem och göra, verkligen. Jättebra. Mm. Godkänt. Smakar lite bränt och knaprigt och skitgott. Ja, det var gott. Jag tyckte det var gott. Får jag bjuda på lite soppa? Ja, det får du gärna göra. Det var snabbt. Jag kan prova. Jag klarar det mesta. Så nu är den varm. Nu är den varm på halvtiden. Det var sallad till. Är det några som kan tänka sig betala någonting? Så blir det frivilligt. Vi sa ju vi skulle ta en avgift, men nu är det så många som har fått. Varsågod. Silvoplä. Tack. Det börjar klunga i magen, så nu ska jag se om andra. Så, varsågod. Så ringer vi till arbetsmiljö. Dela på det. Ja, tack. Varsågod. Frivillig avgift. På plätten. Ja, så. Varsågod. Här har jag mina kryddor som jag har med mig när jag reser. Det där är anis. Och här har jag enbär. Till grytor och soppor och sådär. Här har jag kummin för magen. Bra för magen. Och sen har jag kryddpeppar här. Bra. För hostmedicinerna, vad kan man göra utav det? Vitpeppar. Som jag får mala i min mortel då. Var den här vandringen i rölla? Som jag hade tänkt gå på så glömde jag bort. Och timjan. Timjan är väldigt bra mot hosta och håller huggormar från gården och lite så. Jag kommer inte ihåg vad jag hade där. Salt. Salt är det enda jag behöver köpa på min gård. Jag har det mesta klarat mig ganska bra med mat. Men salt måste jag köpa för att bevara maten bland annat. Mer än att för smaken. Ja, väldigt behändigt så, lite skriv. Handgjort. Nej.
de har varit så bra. Och ni får gärna vara med under själva dagen när skolan är igång också. Det är inget som hindrar. Men att vi hjälps åt under den här dagen och då, ja, det är ju rätt trevligt, eller hur, att baka ett bröd. Och att människor blir engagerade när man får göra någonting med händerna. Och det kommer ni alltid komma ihåg sen, och så är det med skolbarn också. Att har man bakat ett bröd eller har man gjutit en tändkula så kommer man ihåg det i livet. Och då förknippar man det med historien, och det är ju så viktigt att man känner till sin historia, eller hur? Mm. För att man ska kunna förstå sin framtid och skapa sig en framtid. Det är 1 oktober kl. 12. Och då är det här korum och den biten är på förmiddagen. Och sen är ceremonin kl. 12. Med musik, och sen på eftermiddagen där så ska vi i så fall, om vi får Dick Harrison, ha ett föredrag med honom, ett föredrag med Mats Galme där han berättar om Stora Rör, alltså själva landstigningen. Och sen hoppas vi att det kommer några och sjunger och dansar lite grann under eftermiddagen, men annars är det ju ni som är huvudattraktion. Ni ska ta hand om allmänheten. Det har gått ut väldigt mycket marknadsföring. Det här häftet, som är en bilaga till skördetidningen, finns överallt. Jag tror de trycker 500 000 sådana. Anders lovar på klubben här att han ska köra sin vanliga meny med hamburgare och stekt strömming som han brukar ha. Jag tror att det här kommer bli jättetrevligt. Glöm inte att prata med grannar och familjen och så många som möjligt. Ska du ha byta? Jag är redan åka för det här. Den värsta konflikt som egentligen har drabbat Kalmar län och Öland. I april 1611 rullade igång. Man marscherar upp, slår en järnring runt staden Kalmar. Mycket blodiga strider böljar fram och tillbaka. I slutet av maj 1611 faller staden Kalmar. Slottet är för svårt att knäcka. Man tänker ungefär så här, okej, då plundrar vi istället. Så staden Kalmar lider fasansfullt under detta krig. Och det är ju därför som själva kriget får bära namnet Kalmarkriget. I augusti 1611 kommer nästa droppslag. Slottet väljer hastigt och lustigt att kapitulera. Det är Christer Zume som genom förräderi väljer att kapitulera. Han klarar sig själv. Han vill definitivt inte träffa sin gamla herre Karl den IX. För då hade han bokstavligt talat blivit ett huvudkottare. Och du skulle heta? Sara. Sara, varsågod. Jag heter Sara. Och du skulle heta? Isa. Det står Isa. Ja, du har helt rätt. Jag kan komma ihåg och säga till. Jag hittar dig. Vänta ett tag. Bra att du kunde läsa det. Vad skulle du heta då, Hugo? Va? Axel. Axel, där. Nu ska vi se här, Vilma. Du ska heta Gustav. För nu gäller det för er att visa alla som kommer och tittar och förväntar och sådär vad ni kan. Nu kommer ni att få nya namn. Ni har ju redan fått namnbrickor. Och Gabriel. Vilken Gabriel? Castor. Och Mattias. Alex, Axel och Lea. Får du hjälpa mig att hålla reda på alla herrarna här? Vi måste gjuta kulor. Vi måste förbereda oss på alla möjliga sätt. Men vi förmår egentligen ingenting om vi inte inleder denna septemberdag med ett korum. Varsågod.
Kära församlingsbor, i den här svåra tiden så samlas vi till gudstjänst i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi läser ur Johannes evangeliets 6:e kapitel. När det hade blivit kväll gick Jesu lärjungarna ner till sjön och steg i en båt för att ta sig över till Kafarnaum på andra sidan. Och med ens var det framme vid stranden dit det var på väg. Herre, vi tackar dig för detta ditt ord. Och så ber vi tillsammans den bön vi har lärt oss, Jesu bön. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Sky din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Var än du går Herrens välsignelse med dig. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så sjunger vi, vår Gud är oss en väldig gång. Guds ord och löfte skall med så i ditt i hjärtat är. För himmel ej för jord vi gå, till strid så glade är. Är alltid väl till mots, fast vi låga gods. Och ära liv och allt ske blott som Gud är han. Guds rike vi behåll. Jaha, bönder, då har vi samlats här. Det ryktas om att det kan komma svenska trupper och bistå oss i kampen mot danskarna. Vi måste dock äta, vi måste lära oss att förbinda sår och vi ska gjuta goda kulor. Se så, marsch iväg med er! 1676 man, 104 kanoner och några fartyg blir krigsbytet vid Kalmar. Det är en fullständig katastrof för det svenska riket. Danskarna tar sig dessutom över till Öland. Slottet i Borgholm leds av en man som heter Ulf Sparre. Och han väljer också att kapitulera den 9 augusti 1611. Striderna fortsätter, framförallt runt Ryssby skans. Och där lyckas svenskarna bita ifrån sig riktigt, riktigt bra. Och den svenska kronprinsen väljer att gå över till Öland här på sensommaren 1611. Han har med sig ungefär 2000 man och danskarna blir faktiskt skrämda utav den här relativt aggressiva svenska framryckningen. Striderna böljar fram och tillbaka. Och efter den 9 augusti 1611 så är alltså Borgholms slott danskt. Men svenska trupper dyker upp igen så att den 27 september 1611 så omringas Borgholms slott av svenska trupper. Och då är det Gustav den andra Adolf som har hand om alltihopa. Och han kan sitt yrke. Så att man inleder en lång och relativt sett besvärlig belägring. Så småningom så lyckas man den 7 oktober 1611 att återta slottet i Borgholm. Men danskarna kommer tillbaka den 2 juni 1612. Den som får... De öländska striderna på sin lott var förmodligen själv ölänning. Och han heter Peder eller Per Mikkelsson eller Mikaelsson om han ska vara lite fin i kanten. Hammarskjöld. Han har hand om återtagandet utav Öland
försvaret av Öland under sommarhalvåret 1612. Svenskarna med Gustav II Adolf i spetsen tillämpar den brända jordens taktik. Det finns i det här gudsförgätna landet för de danska legoknäktarna ingenting att äta. Och när de kommer till Vimmerby så brinner Vimmerby likt Moskva när Napoleon kom dit 1812. Och när man har nått Ålem igen så är Getransau tvungen att upplösa hela sin armé. Den flyr in i panik till Kalmar. Här är man tvungen att börja förhandla. Förhandlingarna startar i den lilla halländska orten Knäred och är avslutade den 19 januari 1613. Och det är typiskt den här skolprovsgrej som man ska kunna. Freden i Knäred. Och freden i Knäred, den innebär egentligen stora förluster för Sverige. Men den har också visat på vilka åtgärder man måste ta till. Den blir en tankeställare för Sverige. Och de politiska parhästarna Axel Oxenstierna och Gustav II Adolf kommer att gå in helhjärtat för detta. Och samtida bedömare hade nog börjat inse att det här märkliga landet långt upp i norr med märkliga människor som talade konstiga språk skulle bli någonting att räkna med. Och det blev. Åh, det här kommer bli jättegott. Det blir nog bra. Lägg den i mjölet här. Platta den så här. Så vänder du den. Färgar. Går det? Det går jättebra. Jag fattar inte att det orkar. Vad bra det blir. Ja. Han tycker väl om laxsoppa? Kanske. Ja, det tror jag. Eller han kanske mer förtjust i ärtsoppan. Så nu det kan bli, ska bli en ordentlig kar av dig sen. Det förstår jag. Ärtsoppan är min favorit. Brukar han inte äta det hemma? Mm. Nu när löken är färdig. Mm. Det är ju favoriten när man tar de där nya fina lökarna. Och gör en riktigt god löksoppa för det. Men han är ung och rask så det är väl inga problem. Så, jag har hackat en hel lök. Vilka det? Tittar ni lite ibland så det inte kommer några här? Kolla vilka blöd. Är du van att göra det här hemma? Hjälpa mamma, och pappa hemma på gården. Och göra smör på morgnarna. Nej, vi brukar inte göra det. Perfekt. Vem är det som har släckt av sig mössan? Sådär. Ja, nu orkar jag inte vara med. Jag får få. Sådär, men du kan lägga ner dem i den där så vi vet vad vi har löken. Ja, okej, det blir mycket lök. Smör. Och kolla, det har blivit hårdare. Förut var det mjukt. Jag måste göra fel! Men du måste ta tag i det. Och jag bor här uppåt skogen. Men jag har kommit ner här idag för jag har hört att det ska komma kanske soldater och krigsmän. Och då kanske det blir krig och slagsmål och sånt här som det kan bli när folk samlas. Och då kanske det blir sår och sånt, och det är jag ju expert på att lägga om sår. Det där ska vi nog bara ta lite olja på. Här har jag en bra rapsolja. Nämligen, det tar vi. Det är väl lite hans där, så. Och sen ska vi torka bort överflödet. Det gör vi. Om det är stora så brukar jag använda mig av kolblad att lägga på. Om man har såret, man ser till att det har slutat blöda. Sen tar man, ja, och använder själva bladet som ett plåster. Sen ska man ta och hacka det lite grann. Man kan faktiskt ha en kavel också och kavla ute. För då kommer själva växtsaften fram. Och så blir det ju lite lättare att jobba med. Och sen har man då kanske att det har varit att jag har fått ett värjestick här. Lägger jag på det. Trycker om ordentligt och ser till att det slutar att blöda. Och sen får man blinda om med lite
lindberåda så att det sitter kvar. Det här växten? Som ser ut så här när den växer ute. Har ni sett den, tror ni? Dikeskanterna och så här. Det är grobladiga. Och sen hackar man det också. Så de här växtsafterna kommer fram. Och sen kan man lägga om man har ett litet sår. Sen har jag ju då en vas med örter här av olika slag. Och det är inte bara för att det ska vara fint. Tugga på det så det går hål. De är ju rätt så torra de här. Men absolut ja, tror jag att ni känner igen smaken. Kan ni smaka? Smaka lite. Så, jag vet att det inte så. Det går bra. Vi gör det på fritids, men vi har ju lediga täljknivar, det är ju samma. Så där får den vara. Jag kan inte veta lite grann. Ska vi göra en ny då? Och hjälpa så. Men sådär är så bra som ett V. Det är det de gör. Jag misstänker. Fast det är lite svårt för de här. De är lite hot. Och helt plötsligt, när de svenska soldaterna torkas svetten ur pannan. För det var som sagt en varm dag. Då vet inte polackerna. Då kom de i full karriär. När det här slaget var färdigt låg det 7500 svenska soldater ihjälhuggna på slagfältet vid Kirkholm. Det är det största, blodigaste slaget i svensk krigshistoria. Och det här vill vi överhuvudtaget aldrig höra talas om. Men det här får oss att tänka till att vi måste lära oss att slåss. Vi måste bli aggressiva. Och under Kalmarkriget så visar vi vid ett par tillfällen en otrolig aggressivitet. Och det måste man ha. Thank you.
Landstigningen gick ju bra. Och de militära operationer som genomfördes de följande veckorna. Varför gick det bra? Jag tror att det är två spelar in där. Dels en bristfällig dansk underrättelsetjänst. Och det andra att det fanns en effektiv motståndsrörelse här på Öland. När landstigningen skedde så blev ju danskarna fullständigt tagna på sig. Däremot så den öländska motståndsrörelsen, de var ju väl informerade. De ställde ju upp här i Stora Rör på kvällen den 26 september under natten med hästar och vagnar och plockade upp den här landstigningsstyrkan och spred ut den över ön. Danskarna, de låg och sov i Borgholm och på sina små posteringar runt omkring här på ön. Det var först fram vid lunchtid den 27 september som danskarna i Borgholm fick veta att ja, nu har svenskarna landstigit i Stora Rör och de gav sig hit, men inte hittade de några svenskar. Då var den svenska landstigningsstyrkan redan utspridd runt omkring på ön och hade hunnit slå ihjäl en hel del utav de danska posteringarna. Och sen var det ju en vecka utav kurragömma, det skulle man kunna säga. Danskarna visste ju att det var en betydande styrka, men de kunde inte hitta svenskarna. Och efter ungefär en vecka var alla småposteringar där danskarna hade suttit här runt omkring på ön, de var nedkämpade. Och då drog sig svenska invasionsarmén mot Borgholm. Då var det bara slottet som återstod. Kan vi få slottet att kapitulera, då är Öland befriat. Och någon gång mellan den 6 och 9 oktober hittade den svenska och den danska hären varandra på Gredby Alvor. Och där stod det blodigaste slaget i Ölands historia. Enligt de uppgifter jag fått fram i källorna så stupade 800 danskar. 50 danskar togs till fånga och lika många lyckades fly. Det blev ju mycket blodiga förluster för danskarna och enligt olika källor så förlorade svenskarna mindre än 100 man i det slaget. Borgholms slott kapitulerade efter ungefär en vecka. Då var Öland befriat. Till i juni året efter, då var rollerna ombytta. Då hade danskarna återinvaderat Öland och sen satt ju danskarna kvar här på Öland till efter freden i Knäred, alltså den 19 januari 1613. Men innan danskarna avseglade, då tog de i princip allt löst både på ön och på med Borgholms slott. Det var ett utarmat Öland och slott som svenskarna fick tillbaka. Rent fantastiskt. Så många människor i Stora Rör. Och det började bara med en sten. Och den har verkligen rullat. Den har rullat hela vintern. Och nu har det blivit ett stort evenemang. Vi uppmärksammar då idag landstigningen i Stora Rör. 1611. Då kom det massor av svenskar över sundet här.
Idag så kom det bara 7 tror jag. Men lika välkomna, och ni är hjärtligt välkomna allihop också. Nu så ska ni få träffa någon som inte var med riktigt kanske 1611, men dock är en ättling till den Peder Mikkelsen Hammarskjöld som landsteg här tillsammans med kronprins Gustav Adolf. Jag lämnar ordet över till Peder Hammarskjöld. Peder Mikkelsen, alltså min farfars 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 farfar, står inte att finna i några kyrkböcker, och han undvek hela livet att tala om föräldrar och syskon. Men förmodligen tror man att det kan ha varit runt 1560. Han kom ursprungligen dock från Öland, förmodligen från trakten mellan Gräsgård och Hultersta. Släkttraditionen gör gällande att han var en illa behandlad vallpojke, och mycket talar för att han verkligen kom från fattiga förhållanden. Kanske var han yngre son på en gård, kanske barn till en egendomslös piga eller dräng, kanske en oäkting. Dock blev han mycket riktigt knäckt och står från 1579 upptagen i rullorna som gemen ryttare och Smålands ryttare. I mitten av 1590-talet slår han sig ihop med en änka vid namn Ingrid med gård i Arontorp, där han för det mesta höll sig. Dessa två var alltså gifta på stockholmska, det vill säga inte alls. Man vet inte hur Peder Mikkelsen hamnade i hertigens våld under senhösten 1599. I januari 1600 står han i alla fall inför skranket, anklagad för att som fogde på Öland rymt landet med skatteuppbörden på fickan samt ha burit avokskäld, det vill säga landsförräderi. Mikkelsen försvarar sig med att han endast tagit vad han har rätt till, och han har följt ordet till den kung han var svuren. Domen kom dock att låta så här. Per Mikkelsen blev efter det 7:e och 8:e kapitel i högmålarbalken dömt till från livet och godset förverkat under kronan till evärdiga ägor. Chopp. Vad som hände efter dödsdomen i januari vet man inte, men dör gör han i alla fall inte. Hur som helst uppstår min anfall från de döda, vilket vi tackar så mycket för, tack, i början av 1607. Han är då benådad, återinsatt och befordrad till ryttmästare. Peder Mikkelsen är en av de första som med sin ryttarfana möter de danska förtrupperna vid Bremsebro i maj 1611. Peder Mikkelsen blir utsett till ståthållare och anförare av att försvara Öland och sätter genast igång med att med knäktars och bänders hjälp förskansa slottet och alla strategiska lägen. Till slut blev bräscherna för stora och trycket för hårt, och trupperna började förhandla. Mikkelsen fick därmed avtåga med de andra till fastlandet. Han fortsatte därefter att kämpa i norra Småland fram till freden i Knäret 1613. Med mitt anförande vill jag att vi kommer ihåg alla vallpojkar, bönder, knäktar, befäl, herremän, svenskar, danskar, tyskar, finnar, skottar och framförallt ölänningar som drabbades av Kalmarkriget. Somligas öden råkar vara bättre dokumenterade än andras. Tack så mycket. Behåll det inom er, allt som ni har lärt er, allt som ni har sett. När sanden har runnit igenom, då har tiden gått fram igen, och det är 2011. Är vi med på det? Nu lyssnar vi bara och är alldeles tysta och koncentrerar oss. Är ni klara? Budkavlen kommer. Budkavel kommer, budkavel går. Frid i natt, frid själv eller ställ man i ditt ställe. Budkavel kommer, budkavel går. Frid i natt, frid i natt. Frid själv eller ställ man i ditt ställe. Budkavel kommer, budkavel går. Frid i natt, frid själv. Den kommer, budkaveln går. Vad är ni? Nu är året 2011. Nu tar vi av oss våra mössor och har dem i handen. Jag ska be att få tacka er allesammans för den här dagen. Jättefint väder. Jättetrevliga barn. Jättetrevliga vuxna. Så stort tack, jag tycker vi ger dem en applåd.
Men vill ni höra om något spännande? Ja! Vi vill höra om jätteläskigt och äckligt. Ja! Okej. Jag vill ge en stor applåd till Alice! Ser lite glad ut här. Är publiken redo då? Ja! Alice, är du redo? Jag är redo! Kan jag få en inklappning? Mina idéer! Jag blev lite bländad. Vi försöker igen! En gång till! Ta det lugnt, Martin, ni är så nära! Stå still! Backa inte upp i tringelsen! Ta-da! Ja, okay, jag ska okay. Han klättrar på dig! Han ska ju ner! Johan, han klättrar på dig! Han klättrar på mig! Varför sa han inget tidigare? Jag kastar under benet! Nej! Spontan jubel! Jösses! Tack så mycket för oss! Jag har inte bakat någonting. Ja, då borde vi testa det här, för det är folk jättenöjda. Riktigt ska det inte vara. Det är ju det här gamla Ölandsvetet. Och sen kan man kan ju ha lite pannkakor också, panera fisk. Ingen skillnad det här. Vad är det? Ja, nu sa du till vår kamera så bra. Men ska det vara? Men du har ju skapat några. Ja. Nej. Jag kan räkna ungefär. Ja, men det kan du ta sen. Det löser sig sen. Kalmarkriget kom därför att bli en vattendelar i svensk och dansk historia. Det är sista gången Danmark vinner. Det kommer att fastna i folkminnet i form av anekdoter, i minnen om förfärliga tidender, Christer Somme, förrädaren, eller i små orter som jag, i Nybrotrakten och Madesjö, så berättar man om Kråk, som Sven Kråk, som låg i bakhåll för danskarna, gjutarnas väg, minner om det här. Sådana där platser finns här och var. I Jämtland blev det Baltzarfejden, i Bohuslän, Brännefejden, alltså lokala katastrofer som fastnar i minnet. Men i svensk nationalhistorisk berättelse kom det att få en väldigt liten roll just därför att vi förlorade. Och här har vi begått ett misstag. För det är ofta förlusterna som lär oss mest. Det här är ett pinsamt, arbetsamt, besvärligt krig. Men det är sådana här arbetsamma trauman som tvingar fram lösningar. De här tvingade fram lösningar om hur man ska skaka fram nya pengar, 1 miljon riksdaler, hur man ska lösa försörjningsproblematik, hur man ska få in bompojkar, hur man ska härda ut. De här lösningarna skapade en stormakt och räddade Sverige från undergång, vilket mycket väl hade kunnat bli fallet annars. Kalmarkriget är den svenska stormaktens vagga. Och vad man än tycker om stormaktstidens krig och det som kom efteråt, så är det en väsentlig tid som påverkade hela Nordeuropa. Ska man förstå den tiden så kan man inte komma runt Kalmarkriget. Nu finns det en aspekt som jag medvetet har hoppat över, och det är Öland. Skälet till det är att vi har en expert, Mats Gramme, som jag härmed med varm hand lämnar över ordet till. Tack för mig! Jag vet inte om det är det. Ja, det kan jag ju testa.
Men jag är ju van vid att tala kaserngårdar så att... behöver jag ha högtalare eller? Nej. Okej. Vi börjar med landstigningen här som vi har firat 400-årsjubileet idag. Och landstigningen gick ju bra. Och de militära operationer som genomfördes de följande veckorna. Men man kan ju fundera på varför gick det så förhållandevis bra? Jag avvaktar att avslöja det innan jag har varit i närmare kontakt med Linnéuniversitetet och försöker jag få dem på mera välvilliga tankar för en arkeologisk undersökning för att forska vidare på Ölands roll i Kalmarkriget. Tack så mycket. Thank you.